Nu går vi här i soliga Torrevieja. Yes, fantastiskt då. Och vi har solen här. 24 grader varmt. Ja, och tjejer. Yeah. Ni har precis varit i skolan. Ja! Yeah. Och då tänker jag så här. Vad hade passat bättre än att gå till Hello Candy och ta hur mycket godis ni vill? Skoja. Ni får köpa precis vad ni vill då. Vi skojar lite med att ni skulle till ett annat ställe. Men vi ska till Hello Candy och ta hur mycket godis ni vill. Yeah. Vilken är den bästa godisbutiken? Och vem ska ta hur mycket godis ni vill idag? Ni hittar, så ta pappa i handen så drar vi till Hello Candy. Och glöm inte att tumma upp den här videon, släng en kommentar, om ni vill ha mer såna här videos. Och glöm inte att prenumerera, för det kommer mycket kul här från Spanien. Hur många grader är det nu? 24 grader och vi lever livet. Ja, så nu kör vi, 1, 2, 3. They always pray on the lonely. Tjejerna till Hello Candy, de vet vägen till Torrevieja's bästa godisbutik här i Punta Prima. De vet vägen till den bästa godisbutiken här i Punta Prima, Torrevieja. Tjejer, vad ska vi? Vi ska till Hello Candy! Är ni redo att ta mycket godis nu då? Ja! Bra tjejer! Här har vi Hello Candy. Open är det nu. Är vi här på Hello Candy i Punta Prima, Torrevieja. Är ni taggade? Ja! Ska vi köra? Ja! Hur mycket godis kommer du ta, Del? Jättemycket! Hur mycket godis kommer du ta, då? Supermycket! Och ja, häng med på den här videon, för det kommer att bli kul. Så nu är vi här mitt i Punta Prima, Torrevieja, och ska handla på Hello Candy. Hello Candy, yes! Du gillar godis, jag gillar godis. Det finns nocco, det finns också snus, det finns allt här. Jag gillar godis, du gillar godis. Ja. Men tjejerna ska framförallt ha godis här idag. Mm. Och jag ser väldigt mycket fram emot det, för de älskar Hello Candy. Ja, vi är med, och det var länge sedan vi var här nu, så det ska bli superkul att vara tillbaka. Mm. Så nu kör vi, tänker jag. Glöm inte att tumma upp den här videon, kommentera, vad hade ni tagit för godis? Det är 23 grader varmt här, vi lever livet här i Spanien. Mm. Nu kör vi. Ta varandra händerna och gå mot dörren, för nu kör vi. Ja! Är ni redo? Ja. Oj, oj, oj. Nu ska vi in här i Hello Candy i Torrevieja Punta Prima. Gunnarsringar. Mm. Gunnarsringar. Mm. Så kan jag bara se det. Alltså, det finns... Det här känns typ som att det är till det här är liksom alla hemmakväll gick, alltså alla såna. De har fyllt på jättemycket godis också. Ja. Kolla, det finns där. Både andra som bor här i Torrevieja Punta Prima går hit då. Ja, absolut. Det måste vi. Varje helg. Men jag tänker att vi börjar med lösgodis. Så ska ni ta varsin påse. Vad är påsarna? Påsarna är... Där är påsarna. Och lite då och då kanske. Idag. Oj. Vad som heller kan ni passa? Jag får ju snart åka. Mm. Ska vi börja där, där eller där? Jag tycker vi börjar här, eller? Ja, kom. Ja, det här är min favorit. Det här är typ. Den här. Och kan få ta hur mycket godis som vill. Alla som är goda. Det tycker jag vill. Ska jag ta hela den nu då? Okej. Hur taggad är du nu, Adel, då? Jätte. Ja, men alltså. Hur taggad är du då? Jättetaggad. Som här remma, precis. Ah, det var så svårt. Kan man ta dem? Ja, det är såna goda remmar. Ta lite pasta. Var är pastan? Jag ska laga lite mat. Ah, här. Lite grön pasta. Ja, jag måste ju laga lite pasta idag. Mm. Mm. Sen må man ju också äta lite remmar. Mm. Det finns många färger på pastan. Kan du ha såna här? Det är svårt att ta dem. Men får vi ta såna? Ja. Jag tänkte om någon... Du ser lite godisögon ut. Törstig, men väldigt törstig. Är du törstig? Värmen har lite ont i huvudet. Ja, men klagade alltså, du precis på värmen? Nej, det var... Nej. Eller jo, jag tror det. Var så varmt i vår skola. Jag klagade till mig själv då. Nej, jo. Det klarade inte. Jo, men... Varför klagade på värmen? Jo, det var jättevarmt. Nej, alltså man känner ju sig upp i trappan. Mm. Ja, jag tar hit den. Men har ni kul i skolan då? Ja, ja. Mm. Det var väldigt bra där. Mm. De här är ju så goda. Men det kändes lite stickigt, men det var så varmt. Stickigt? Ja, jag tyckte det. Ah, stickigt varmt. Här tar Adel. De får ta hur mycket som vill. Men du hittar bara mig. Jag tänker så att jag ska visa lite. Adel älskar den butik, typ en av den favoritgodisen. Jag tänker jag ska visa lite butiken här med ni tar godis. Ja, så vi tar lite godis så länge. Här har vi alltså hur mycket godis som helst. Som ni ser. Det finns i hela varvet runt här. Jag har massor.
Är du hungrig, Emma? Är jag hungrig? Ja, jag ska visa. Kolla. Ja. Starka, vet du. Men det här är ju svensk chips. Det är så gott. Det är så gott, ja. Mm. Grillchips. Ja, jag ska visa lite. Här har vi alltså alla. Alltså, hela vägen upp här och hela vägen ner. Och sen har vi hela vägen här. Hela vägen här. Och hela vägen här. Så det är hur mycket som helst. Och sen finns det massa annat slags hus också. Du verkar titta, du tittar på dem väldigt mycket. Ja, jag tror att vi gillar ju chili, du och jag. Ja, är det chili? Bra. Jag tror inte det är bra. Grodolinser. Grodolinser från natten. Ja. De är goda först. Det här är väl inte så vuxen choklad? Nej. Man kan väl äta. Vad är vuxen choklad? Nej, men alltså typ öl och sånt i. Ja, du tänker sån här som är alkoholig? Ja. Nej, det är inte. Det är sån här jättemycket koffein som med kaffe. Alltså om man dricker flera kaffe. Nej, här är ingen vuxengodis. Mamma, räknas det där godiset i det där? Vad sa du? Räknas det där godiset i det där? Mm. Det här är som borde. Jag kan lägga in det där. Vad är det för godis då? Det är typ någon päron slags sur. Mm. Jag vet inte vad man sa. Sur flaska typ. Mm. Så. Ja, ni som har kollat på andra videor här på Hela Candy vet hur mycket godis de har. Och det finns ju alltså hur mycket som helst. Och när man är i Spanien så älskar man ju Spanien. Men man kan ju sakna det svenska godiset lite. Här finns alla möjliga godisar. Ja, det är din favorit. Jag vet exakt vad du ska peka på. Nocco. Och till och med lite gott snus. Ja, men det... Vad är det för slags snus? Jag har aldrig snusat en snus. Men det här är inte apelsinsmak då. Mm. Men man ska fortfarande vara 18 och 18 plus. Nej, nej, Joakim. Va? Vända till vänster sakta. Höger vänder. Eller höger. Höger för mig. Ja, vänster för mig. Marabou. Mm. Joakim, kolla upp. Det här är Lenas favorit i alla fall. Ja. Nobles. Du köper alltid lite mer om jag har varit snäll. Och den är inte dum heller. Nej, den älskar jag också. Alltså, allt ser nu mycket choklad. Mm. Sen har vi här. Massa. Så. Men den är god, Sussi. Vilken? Havssalt. Ja, den gillar jag också. Den är god. Det kanske du ska köpa den till mig då. Och här har vi ju brain liquors. Ja, hur mycket som helst. Sen har vi här. Nu ska jag kolla vad tjejerna är. Jag är klar med den här sidan. Är ni klar med den här sidan? Nej, du kör på nästa. Jag är inte klar. Nej, men Adele är klar i alla fall. Då kör du på nästa sida. Det finns ju fyra sidor. Så. Du kan börja lite. Kolla hur mycket du har tagit den då. Lite bättre kan du den. Jag ska ta mer. Ja, lite bättre. Jag ska ta din sida klubbor. Ja. Hur känns det att du ska fylla av snart av den? Jättebra. Sen ska jag ta massor av pengar till oss. Jag måste ta med att det här ska hålla typ en vecka också. För det här. Det ska hålla hela året. Ja, jag vet inte. Vad är det för husar då? Jag tycker att tittarna ska kommentera vilka deras godisfavoriter är. Och de tycker vi borde testa, även om de har testat dem. Men ja, ni fattar. Ja, exakt. Vilken är din favoritgodisdagen? Kanske den här. Älskling. Vilken? Ah, sandwich. Ja. Jag hittar en annan för dig. Mm. Om du backar lite. Jag backar. Jalapeno. Pappa. Ah, pappa, gott älskling. Jag var faktiskt väldigt snäll mot dig. Så var finns lakris, så jag tänkte dela med dig. Här, lakris hela vägen. Lite lakris till pappa. Men det är mamma som är just det, hon kan inte äta lakris. Men gillar lakris som du. Mm, hon blir tvungen. Det är gott. Ah, ta lite fler såna här, vad mig goda. Mm. Stoppa in en sån här. Lite lakris till mamma. Pappa. Hon tål inte. Nej. Hon tål inte godis, så tyvärr kan inte vi. Men vi kan ge. Mm. Jag får så belisse. Bra. Och det är ändå bra. Jag ska inte. Jo, de här ska jag ha. Mm. Men, ja. Mm, då går vi till nästa sida då. Här finns ju massa gott. Här såg jag massa favoriter. Det här är verkligen bäst. Det är inget. Och alltså ni ser, det är hela den här vägen med fyra. Hela den vägen. Och sen bakom här så har vi hela den som Alicia står på, hela den. Och sen har vi massa här bakom oss. Så det är hur mycket som helst godisar. Hur går det, Adele? Mm. Okej, då får vi se. Hur mycket har Adele tagit? Jag har tagit mycket, men jag ska ta mycket mer. Kolla. Wow. Jag ska ha mer. Ska du ha mer, Adele? Jag ska ha alla godisar. Mm. Jag
Ja. Sugen på godis? Man blir sugen alltså. Men jag tänker, jag kör lite annat än lösgodis, tänker jag. Jag tänker att nu när man går ut på Vesha så är det väldigt kul att komma hit och få svensk lösgodis. Exakt. Kan inte du berätta var vi är någonstans? Vi är i Hello Candy i Punta Prima, Torre Vesha. Och ligger strax utanför centrum. Och här finns det allt lösgodis och allt annat godis som man tänkte sig. Allting som man saknar i godisväg från Sverige. Chips, brickor, allting. Men sen finns det även lite spanska saker också, vilket är väldigt kul. Det gör det ju också såklart. Mm. Men framförallt att de har det svenska godiset, för det som är så svårt att hitta i Spanien. Det här ska jag pröva, de är liksom inte svarta men inte gröna. Och det är rosa. Oj, de här tycker jag är goda. Ja, de här, de är så också. De luktar så gott. Jag ska ta här. Alltså jag tänkte alla mina favoriter. Mm. Kolla vad mycket. Ja. Till och med julmust har de här till och med. Ja, det har jag köpt. Mm. Snart är det säkert påskmust istället. Det är mycket godare med julmust. Hur går det för dig då? Men julmust och påskmust smakar väl inte så. Ja, men det är så här mycket... Ja, för det är skummigare ju nu. Skummigare. Vi ser vad Adele gör här nu då. Lite pulversocker. Oj, du är lite längre framåt än Alicia. Vem kommer vi... Jag älskar Hello Candy. Vad kilo kommer du ta? Hur många gissar du på? 100! Nej, jag menar. Det är jättemycket. Kom ta. Hur många kilo? Förra gången. Hur mycket är det här? Ett kilo tror jag. Hur mycket är en påse? Jag vet inte, det där är nog typ... Nej, jag tar 2 kilo. Hur mycket kan man ta då? Innan vi gör så att du väger de här så vill jag att ni tittar och kommenterar hur mycket har de. Då ska vi se här. Alicia, vad tror ni att Alicia har för någonting? Hon har hela vägen upp. Och Adele har också hela vägen upp. Hur mycket gissar du, Joakim? 1,5 kilo var. Vi kollar. 1,8 kilo var Adele. 1,8 kilo på Adele. Och Alicia... 1,7 Adele vann. Adele jag ska berätta för Adele. Adele, du hade 1,8 kilo, nästan 2 kilo. Du hade 1,7. Så Adele vann i vikten. Men det var bara jättelitet. Men det var väldigt mycket... Jag, vet, alltså jag tänkte på det, vi måste ju vara kalas. Vi har köpt så mycket godis. Eller ja. Godiskalas. Vi kan bjuda alla tittare på kalas, tänker jag. Men nu tycker jag så att vi backar lite. För nu ska vi gå och kolla på det andra godiset. Ja, det finns ju mycket. Det här kommer räcka väldigt backar mycket. Backar ni lite då? Och ni får ju ta hur mycket ni vill. Så nu kör vi. Jag tänker att vi börjar på höger sida här. Ja. Här har vi drickor. Mm. Är det någon dricka ni känner att ni vill ha? Vi gillar väl Cherry Cola. Men den där då, den är ju ny. Vilken är det? Alltså den där lila blå 3000. Ja, det kan, ja, det är en körsbär i den. Ja, jag tycker jag går inte om den. Jo, jag tar, ska nog ta cherry. Så ni ser har de hur mycket dricka som helst. Jag tog den förra gången. Och du tar också en sån. Var båda. För då får jag se hur ni har den andra. Vad säger du? Ska jag båda? Men ta båda då. Ja, tack. Det finns ju massa godis med alltså sen papper och så finns ju nu så mycket med det. Lägger ni dem på kassan så att ni har dem så får vi gå vidare och kolla. Vad ska du köpa, älskling? Jag tänker lite nobless, eller ska du köpa nobless till mig kanske? Det kan jag göra, men jag tänker köpa Nocco ska jag göra. Då får du ta lite Nocco här då. Nocco. Det finns ju sådana här Prime också. Ja, de måste testa också. Den här är ju riktigt god alltså. Limon. Den gillar jag. Och sen finns det ju Juicy Melba. Det finns massa goda smaker. Jag tänker de tre smakerna ska jag testa i alla fall. Nu har vi tagit drickar. Så nu är det dags att fortsätta här på högersidan. Och vad ser vi först? Chips. Alltså de här och de här är stora. De här är goda. Men jag ska nog ta cheeseburgers. Men ta de andra också, cheese crunchies. Alicia, vad tar du för någonting? Hjärtan, vad tar du? Kan inte du ta en sån cheese crunchies med också? Ja. Eller du pappa kan ha den. Ja. Men ska vi lägga dem då i påsarna? Ja. Nu ser jag min favoritsida. Ja, och nu vill jag först visa tittarna att här på den här sidan så finns det massa roliga så här smågodisar. Ser ni hur mycket grejer? Och det finns här. Och det finns här. Och det finns här. Alltså ni ser hur mycket det finns här. Alltså det är helt sjukt. Och även på så ja, vi tar kör igång. Alicia, Adele. Så här. Här.
finns det bara bara. Ah. Men köpa chips. Köpa vita. Nej. Vad är det här? Puff. Pop. Mm. Ja, det här är klubban. Jag har vunnit. Vunnit i fotboll. Ja, vad är det för något av det? En sån där som Messi har fått. Ah, okej. Okay. Jag hittade i det som jag vann i den här kubben. I den här fotbollskubben. I pulver? Ah. Nej, jag ska göra det i klubban. Okej. Okay. Var du inte Messi då? Jo, Messi. Okej. Okay. Ja. Vilket sätt är det? Ja. De här är ju... Mm. Mm. Jag älskar detta. Mm. Det var bara 25 minuter sen. Ja, så går det bara att köra igång, känner jag. Vad låter den här visen? Jag tror den här bobben. Här. Mm. Den. Mm. Den. Sådana sockervall. Mm. Jag har den tagit. Har du? Ja. Älskar detta. Älskar sockervall. Mm. Candyfloss. Mm. Jordgubb. Mm, jag har aldrig haft sockerpulver med yoghurt innan. Men det finns flera sidor, tjejer, bara så ni tänker. Just det. Ja, så att, ta vad ni vill ha här, sen går vi vidare. Var finns sockerpulver med yoghurt? Jag ska bara där. Det här? Det här gör man inte. Nej, sockerpulvet är till vänster. Här uppe, älskling. Här. Men jag tog detta. Ja, okej. Okay. Är det här en pistol? Mm, ja. Jag vill testa den här. Som är röd också. Mm. Testa den. Mm. Det finns så mycket man kan inte finna. Jag vill inte kunna ta en sån. Nej. Mm. Mm. Ska vi gå på andra sidan nu, Lars? Så kan du lägga dem fram. Här har vi massa choklad. Mm. Och här... Här ser jag mer chips. Nu har vi ännu mer chips här. Men vi känner att vi har tillräckligt mycket sånt. Ja, se till vi köper godis. Ja, så har vi den här hörnan också som det finns massa andra goda grejer på. Wow. Jag vill ju vara så här babys här minst. Jag lär sig här. Mm. Vad är det här? Det är en sån blå brainlicker typ. Big lick. Står det inte big lick på den? Jo, big lick. Mm. Det är brainlicker. Den har jag sett förut. Men inte jag heller. Jag kör här brainlicker. Det måste jag. Ja, den tror jag kör brain liquor igen. Vad ligger den? Den. Den blåa den. Då ska jag... Mm. Nej, jag tror vi kör så här. Oh my god. Det är surt. Jordgubbe. Det vill du ha. Sprut. Vad finns det? Jordgubbsprut. Ja, och sån där du. Här har vi med olika smaker. Den ligger där bak. Är det den röda? Jordgubbsprut. Lampspray. Vad ska man ta med? Alltså, jag är ju brain liquor-experten också. Vilken brain liquor ska jag prova den? Brain liquor. Blå. Den nya. Men ska vi ha samma? Finns att få vara olika av brain liquors? Är det här sur? Är det här en sån här rosa? Det här är sour gum. Det är surt. Tuggummi har de här också. Ska jag behöva? Ja, Alice. Vi har fram några nyheter. Har ni sett dem? Hallå. Skull suckers. Vad säger? Skallar. Jag tänkte så här. Jag vill ha dem, men jag får inte plats. Du kan lägga på bänken så länge, älskling. Eller, alltså jag kan. Men jag Alice, kan lägger massa grejer på bänken. Jag kan inte dra ut den. Ja, det är så här sprutbänniker. Ja, nu tänker jag att vi ska gå här till chokladen och bilarna och det. Mm. Får man ha sån här? Jag har sett att de har gjort såna här. Mm, de gör det då. Jag vet inte om det fanns unicorn att klubba. Vi ska ha den lilla. Mm. De är jättegoda. Mm. Jag tar en sån här. Mm. Mm. Ska jag ta mer? Mm. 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 Nu är det dags att ta lite till föräldrarna. Marabou mörkblad till en köp på Träsling. Ja, det är gott. Några sådana. Mm. Och sen tänker jag havssalt. Mm. Gillar du det? Sen tar vi några
noblesse till, tänkte jag. Mm. Ta en havssalt också. Och en havssalt. Fick du ont? Nej. Ja, någonstans. Hade de inte havssalt än? Ta en nöt på Klara. De hade det förut. Har du tagit den? Nej. En släng. Mörk choklad också. Kärlek. Det är inte jordgubbar. Noblesse. Mörk choklad. Så vilken choklad har tagit med, älskling? Ja. Gillar du det? Ja. Det här blir supergott alltså. Mm. Men nu tycker jag att vi är klara här. Vi är två nya tjejer som precis har handlat upp hela Hella Candy här på Punta Prima Travesa. Och har ni inte köpt glass också? Jo. Vad har du köpt för glass, Adel? KitKat. Och vad har du köpt? En sån här rulloglass. En godisglass, ja. Och här kommer pappa med alla kassarna. Hur ska du orka bära allt det här? Jag vet inte. Det är tre kassar fulla med godis. Ja. Åh, herregud. Men vet du vad? Jag tycker vi går hem, tar upp allt godis och testar godiset. Så är med på det här, för det kommer bli kul.